Noter. Det börjar närma sig Q3-rapportering för SmartEye. Så jag tänkte gå igenom det senaste och lite grann kring förväntningarna på det. Häng med! Men innan vi kör igång, klicka gärna in på hemsidan. Anmäl dig till nyhetsbrevet. Titta även in på portföljsidan för SmartEye. Där finns allt det senaste kring grafik, finansiella nyckeltal och skådegjort. Jag har precis nyligen också gjort en analys av konkurrenten Tobii. Så in och klicka och se vad det finns där för matnyttigt. Men nu kör vi igång. Ja, och inför Q3 så har vi några saker jag skulle gå igenom, tänkte jag. Dels har Affärsvärlden skrivit en artikel. Det finns fler Otto i den här världen som analyserar. Otto Klar heter en kille här som har skrivit om SmartEye och undrar om kassan ska ta slut. Det är en jättebra fråga att ställa. Kursen såg ut att få en negativ reaktion på den artikeln, eller korrelerade i alla fall med nedgång i aktiekursen efter att den artikeln släpptes. Så att, låt oss titta närmare på det. Vi går tillbaks också till vad jag sa efter Q2, för att det bygger givetvis förväntansbilden inför Q3. Uppdragsanalytikern Redeye har också då gett sitt estimat inför Q3 med sina förväntningar. Då kan vi titta på det. Och sen har jag själv varit på Japans största mobility show och träffat SmartEye och sett en demonstration av produkterna, även kikat in lite på konkurrenterna. Det var en upplevelse värt att dela. Så det är väl det vi har tänkt att vi skulle ta oss igenom idag. Men innan jag kommenterar Affärsvärldens artikel, som jag tycker är relevant, så låt oss gå tillbaka till vad jag sa efter Q2. Jag spelade ju in ett klipp då där jag gick igenom affärsläget, och den är ju fortfarande väldigt relevant. Det har bara gått 2 månader och inget negativt har ju hänt sedan dess, vill jag säga. Men gör vi ändå en recap på det, så handlar den om juli 26, det vi står inför med den upprampningen när det blir obligatoriskt med DMS i EU, och nu går ju då 2026 års modellerna i produktion redan med start nu under hösten med en upprampning under våren. Så den som har köpt en ny bil någon gång vet ju att det är årsmodeller, där 2026 årsmodellerna börjar under andra halvan av 2025 då att produceras. Och det är i Europa så att alla bilar måste ha den här funktionen. Det vi också får återbekräftat av bolaget är att man har tagit 40% marknadsandel. Omsätter man det till vad som kommer gå i produktion och kommer vara i produktionen 2027, så pratar vi ungefär 11 miljoner bilar eller fordon. Den totala marknadsandelen av fordon på årlig basis är strax över 90 miljoner. Men det är inte alla fordon i hela världen som ännu har regulatoriska krav på sig att innehålla DMS. Men 40% av den penetrerade marknaden, det vill säga vi pratar ju en bit mellan runt 25 kanske till 30 miljoner fordon som kommer ha den här tekniken, så har man tagit 40%, jag räknar på 11 miljoner fordon, och det är en enorm upprampning som ska ske då de närmsta åren. Men sen har ju bilbranschen gått igenom en tuff period med omställningar, både elektrifiering men också minskad köpkraft hos konsumenter. Och det gick jag också igenom i det klippet. Det blev ändå en tumme upp utifrån att här penetrerar SmartEye den bilflottan, oavsett om den skulle minska lite grann, så slår inte det jättemycket när det handlar om att faktiskt penetrera bilflottan med en ny teknik som är regulatoriskt driven. Det jag gav tummen ner för, det var omsättningstillväxten. Vi hade bara 3% omsättningstillväxt i Q2, 92 miljoner, och det var en besvikelse. Det gör också att vi fick ett extra frågetecken kring burn rate och huruvida kassa och kredit då ska räcka. Man har redan då ett netto minus på 96 miljoner och ungefär 94 miljoner kvar då att förbruka innan kreditfaciliteterna är helt slut. Och det är lite grann det som artikeln hos Affärsvärlden handlar om. Kommer krediten att räcka innan bolaget har positivt kassaflöde? Och det är det här som Affärsvärlden funderar kring. Det är investeringarna i verksamheten. Nu var ju det
operationella kassaflödet är det bästa vi någonsin har sett i bolaget med minus 6 miljoner, 5,7. Så vi börjar närma oss positivt operationellt kassaflöde. Men bolaget investerar ju fortfarande väldigt mycket för framtida teknikutveckling. Vilket gör att burn raten är hög, så att man brände ju här då 37, nästan 38 miljoner. Och det är det som affärsvärlden funderar kring. Med den burn rate och den kreditfacilitet som är kvar, så krävs det väldigt hög tillväxt för att stänga det gapet. Och det är ju en fair analys. Och då behöver man ju förstå om det är rimligt att det här bolaget nu snabbt ska, titta här hur vi har taktat, att det skulle bli en hockeystick av det här är ju en högst relevant fråga när vi fortfarande inte är inne i 2026 utan tittar på höstens upprampning. Nu ska ju tilläggas att affärsvärlden då har ju gjort en tidigare investering i det här bolaget och rekommenderat ett köp och sen materialiserat det. Så de har ju tajmat det här väl och gör en 45% i vinst i sin analys. Men det långsiktiga är väl också relevant utifrån vad är det som förväntas hända här under våren. Och huruvida kursen skulle få en vidare negativ reaktion på att hösten ännu inte visar den upprampning som vi förväntas se under våren. Det är väl en relevant frågeställning. Så vad är min åsikt om det då? Ja, då ska vi titta lite grann på vad statistiken kring vad som ska gå i produktion säger. Ja, vd presenterade ju sitt estimat för andra halvåret i rapportpresentationen för Q2. Så låt oss gå tillbaks till det. Och det får vi svar på i vd-presentationen. Den här bilden är ganska talande, hur många design wins som är i produktion per region. Och tittar man på Europa så är det bara 24 bilmodeller av 145 design wins som ännu har gått i produktion. Och det är i Europa som lagkravet kommer då i juli 2026. Så det vd säger i presentationen här för Q2-rapporten är att det är väldigt många bilmodeller i Europa som kommer att gå i produktion nu under andra halvåret. Då, det man också ser det här är att Asien är den ledande regionen där 42 design wins är i produktion hos 5 OEM totalt. Och det haltar lite i Nordamerika då. Så att Europa är det som kommer att rampa upp och det är det också vi får förklarat i presentationen. Så det ser ju bra ut. Ja, då blir nästa fråga om man kan lita på vd-orden. Då har jag gjort en analys av 34 kvartalsrapporter, 9 årsredovisningar, vad vdn har sagt och utfallet av det vdn har sagt. Låt oss titta på det också. Här är ett exempel på en rapport som jag släpper till mina betalande följare. I det här fallet har jag laddat in alla kvartalsrapporter och årsredovisningar från 2016 och framåt. Det var totalt 34 kvartalsrapporter och 9 årsredovisningar. Och så går jag igenom det systematiskt. Och då kan det se ut så här. Rubriken då, vilket kvartal? Börjar med Q4 2016. Vad är huvudtemat i vd-orden? Vilket tonläge är det i vd-orden? Vilka löften och vilken guidning ges vi i vd-orden? Vad är den finansiella förankringen i vd-orden? Och hur transparent är bolaget kring resan framåt? Och det här kan man då se då i sekvens hur det har utvecklats över tid. Och givetvis också då med en summering som beskriver hur mycket man då kan förlita sig på bolagets kommunikation och hur väl den stämmer med verkligheten. Så den här typen av analyser, det får man om man är premiumkund. Men det går även att klicka in på hemsidan och köpa den studien för en 100-lapp, 25 sidor. Och det gäller även Tobii-analysen som jag pratade om innan. Så låt oss titta på uppdragsanalytikern Redeye säger om SmartEye. De förväntar sig en tillväxt på 27% och de förväntar sig att den drivs av automotive. Så 100 miljoner, närmare 101 miljoner i omsättning, där
väldigt mycket ska komma från Automotive. Så från 41,6 miljoner i Q2 till 50,4 miljoner i Q3. Och det här är ju då licensintäkter som är 100% marginal på. All utveckling har skett, nu rullar bilarna ut. Och det skulle ju också innebära att vi adderar här då 8 miljoner i operationellt kassaflöde. Och ni minns den här 7 miljoner minus vi hade i Q2. Det betyder att vi har en chans faktiskt att ha positivt operationellt kassaflöde i Q3. För man förväntar sig också att Behavior Research ska gå flat mot tidigare då. Så att här, och gör vi matematiken kring det, då betyder det att den här burn raten skulle gå ner till under 30 miljoner. Och med 90 miljoner kvar i kreditfaciliteter och kassa, då skulle ju det räcka rent teoretiskt i 3 kvartal. Men vi har dessutom en upprampning som kommer fortsätta i Q4 och in i Q1 om de här estimaten stämmer. Och då behöver man ju inte vara lika försiktig i sitt antagande som affärsvärlden är, även om de gör en klok analys i att man vet ju inte huruvida de här bilarna faktiskt går i produktion i den takt som bolaget har sagt, eftersom man har haft förskjutningar i den tidslinjen tidigare. Men då tänker jag, det är fortfarande, vi är så nära juli 2026 nu och vi pratar om viss marginal i de här kreditfaciliteterna, och vi vet också hur bilbranschen fungerar med sina årsmodeller, att de taktar upp här från hösten och framåt. Så jag är inte lika orolig som affärsvärlden är, utan har valt att inte ta hem någon vinst nu, utan nu vill jag vara investerad fram till juli 2026 och bortom det då. Så, men det säger Redeye, de är ju relativt positiva, 27% tillväxt. Det jag också tycker att man ska komma ihåg är att AIS-affären, alltså den affär som riktar sig mot bussar och lastbilar, har börjat med ett orderintag som kommer att ge en acceleration, eftersom de systemen innefattar hårdvara och mjukvara, och därmed så blir intäkten per enhet större. Och här har man tecknat ett avtal bland annat med Optics, där 4 000 kommersiella fordon ska utrustas med den här tekniken, och den ordern rullas ut under 2025. Och då kommer säkert lite av det återspeglas i Q3 och säkerligen en större del i Q4. Men det betyder också att vi kommer att se en acceleration från AIS-affären utöver de här OEM-integrerade affärerna. Och det tycker jag väl också är en buffert i relation till kassa- och kreditläget. Ja, det är fortfarande bolaget som ska leverera givetvis, så det blir väldigt spännande att se. Och då handlar det också om vilket förtroende man har för bolaget. Och jag tog chansen att träffa SmartEye när jag var i Japan, och där var jag på Japans största mobilitetsmässa. Där fick jag se häftiga konceptbilar, men också prata då med SmartEyes representanter. Jag kikade in i konkurrenternas montrar, och jag fick en bättre förståelse för tekniken och hur det går i den här affären. Så jag tänkte säga några ord om det. Nu testar vi alltså iris-igenkänning hos SmartEye. Ja, att gå på Japans största mobilitetsmässa var givetvis häftigt. Också då väldigt kul såklart att få möjligheten att besöka SmartEyes monter för att se tekniken live. Och det vi ser på bilderna här är när jag testar iris-igenkänning. Jag vägleds här av Tomoharu. Han har 14 år tror jag det var på Nissan på kundsidan med testutveckling, och berättade att SmartEye i bilbranschen generellt har ett högt anseende. Man har ett jättegott rykte för vad man levererar i termer av kvalitet och teknikhöjd och så vidare. Så att det var roligt att höra det från någon som bara hade varit anställd i ett år på bolaget. Jag träffade även landschefen för Tokyo som också var i montern, och pratade lite grann om hur man ser på konkurrensen och hur läget är. Det som
verkligen gick upp ett ljus för mig, även om det har varit kommunicerat tidigare, det är att DMS-affären är i princip avgjord. Det är, de marknadsandelarna är fördelade till stor utsträckning, och det betyder att det handlar om att det är mycket som ska gå i produktion. Och nu pratar vi ju, de pratade väldigt mycket ur ett japanskt marknadsperspektiv. Men för Europa vet vi också att det är avgjort. Och då kom vi in på nästa steg i det här, interior sensing. Och min fråga handlade lite grann om mognaden hos kunderna för att fatta beslut. Och där sa man att det är väldigt tidigt skede ännu. Det kommer ta 1 till 3 år innan biltillverkarna tar sina beslut kring hur de ska bygga interior sensing. Och att bolaget givetvis är positionerat för det tillsammans med konkurrenter. Och vi pratar lite grann om konkurrenssituationen. Där är ju bolaget professionellt nog att inte prata så mycket om konkurrenterna. Men jag fick väl en hint om att gå bland annat och kolla på Mitsubishis teknik. Och den montern, den imponerade delvis på mig också. För där hade man andra förmågor man demonstrerade i en DMS-kontext. Bland annat en förare där i ett fiktivt fall som fick ett diabetesanfall och bilen stannade och åkallade sjukvård och så vidare. Så det finns ju många use cases på det här där konkurrenterna kommer långt. Men jag tycker key takeaway på just den frågan, den handlar om att DMSen är till stor utsträckning avgjord. Smarta är väldigt väl positionerade, har gott rykte, och att interior sensing, hur det kommer att spela ut, är för tidigt att säga ännu. Så att, ja, återigen, jag fick utifrån besöket och den dialogen jag förde, fick gott förtroende för bolaget och hur det drivs, och det var spännande att höra utvecklingen och dessutom se DMSen på flera av bilarna på mässan. Kollade bland annat in Mazda och Nissan och så vidare, och då såg man att faktiskt att DMSen satt där även på mässbilarna. Så kul! Ja, och det sammanfattar mina förväntningar och läget inför rapport. Som jag har berättat tidigare, när jag sålde av Interlego på toppen så investerade jag ganska mycket av det kapitalet i SmartEye med ambitionen att vara investerad in i juli 26 och in i 2027, eftersom det är så pass många bilmodeller som går i produktion, och jag är inte nämnvärt oroad över kassa och kredit, för att bolagsvärdet är ganska högt, och att ta in lite extra kapital som är ett worst case scenario är inte så smärtsamt på den värderingen utifrån de intäkter som förväntas rulla in framåt. Och sen ska det bli väldigt spännande att se hur interior sensing spelar ut, och där vet vi inte vilka som är vinnarna än. Jag har ju ett bett på SmartEye nu för att se att de också kan använda sin marknadsandel inom DMS för att ta interior sensing, vilket vi har sett. De har ju 10 bilmodeller där de har design wins även för interior sensing. Men jag har ju också Acconer, radarbolaget, för om man ska upptäcka ett barn under en filt i baksätet, så är det troligt att man kanske behöver en radar och att kameran inte räcker till. Och då har vi ett spännande bolag i Acconer som också har en stor ägare i japanska Alpine. Det är ett sidospår, men DMSen ger skäl nog att vara investerad i SmartEye i mina ögon, och att följa interior sensing-utvecklingen för att se vilka vinnarna blir där är nästa steg i det här. Men nu ser vi fram emot rapport, och tack för att ni har lyssnat. Vi ses och hörs. Hej!